Jag har sett hur de stora pojkarna på tv gör. De håller på och vloggar. Vilken är min braiga sida? Den där, uppenbarligen. Tjena! Idag så är vi ute på Drift Bash. Det vill säga skitmycket fantastiskt coola driftbilar. Vi ställde oss på sidan om när vi skulle in och väntade liksom, tills alla hade kört in. Så vi såg alla bilar som åkte förbi och de ser fantastiska ut. Och det är mycket coolt. Och vi är 1, 2, 3, 4, 5. Fem poddersmänniskor som ska flyga runt. Här är till exempel Daniel. Hej Daniel! Tja! Ser det coolt ut med bilarna som driftar? Ja, riktigt. Ja, det är en massa tråkiga bilar överallt. Men här är de riktiga stjärnorna för dagen. Det är de som flyger och filmar så det ser snyggt ut. Vem som helst kan köra en bil. Magiska trollkarlar kan flyga drönare och filma skiten. Den trivs väldigt bra i de stora skogarna här uppe i Malmby, där vi befinner oss nu. Ser också här en ornitolog, en sån där som fotograferar fåglar.
försöker fotografera fåglar. Det är lite som för alla oss naturmänniskor, så finns det ett ganska här jobbigt moment. Det är många av stockholmarna som har kommit ut och ska lufta sina bilar och stör fågellivet och minigran. Det är mycket, mycket uppe. Okej, hej då!